Hejsan, Björn här med veckans sensommarprogram. Vi smäller igång på onsdagen med en varietéföreställning här med jonglörer och korpsartister och cirkusorkestrar av olika slag. Klockan 7 här på onsdag. Sen kommer bluegrassbandet Dunderhead till Strandbjörket. De kommer till Tolj och de kommer till Braås. Och sen avslutar vi veckan med breakdance med Freestyle Fanatics. Gå in på www.växjö.se/sensommar och kolla programmet där. Ha det gött!